Klockan är 12.39. Det är fredagen den 30 augusti 2024. Jag åkte förbi precis en ambulans, troligen. Ja, det var kul att få med det på filmen. Får lite puls i filmen. Hörde bara blå sirenerna. Men jag startade kameran 10 sekunder för sent för att det skulle höras. 5 kanske. Ja, nu ska jag prata om det här som jag pratade om förut på flera filmer. Och det är de här med broarna här. Jag kan tänka mig att det kanske tycker att det är patetiskt att jag berättar grejer. Kanske finns det som kommer ihåg mycket grejer här som inte jag kommer ihåg, som är mycket yngre än mig. Till exempel de här broarna, att det var dubbla broar, det var ju klar 1992. Och det kommer ju säkert många som är bara 35 år kommer ihåg det. Säkert. Vad som gäller. Men jag har ju mina teorier om det. Ni kan ju, nu glömde jag kolla vad den film heter. Heter den? Det kommer komma någon film emellan nu. Jag har gjort en som jag skickade in idag, men som parkerar illa en A-traktor. Och så har jag gjort en film nu där jag pratar om min pension som börjar idag. De kommer innan. Men innan dess, för en vecka sedan, jag gjorde en film. Och den sista av dem, den heter Kommentarer, tror jag. Jag skrev. Där kan man göra kommentarer. Så att om ni vill berätta någonting om den här filmen, angående den här filmen eller någon av mina andra filmer, så gå in där. Vore kul. Och då kanske ni vet. Här står det till exempel att det var ju som bara en av de här broarna som var fram till 92. Men det kan ju vara att båda broarna bytte, så att de byggde en ny och sen rev de den gamla och sen byggde de den också ny. Men det tvivlar jag på. Utan jag skulle tro att det är den vänster härifrån, den som är, jag filmar söderut, så är det norrgående, att det är den som är den gamla, fast det vet jag inte. Men jag har ju glömt att säga det när jag filmar för att tänk på så mycket, att det ser att bron södergående, måste säga rätt här, södergående fil högre härifrån sett, den är bredare än den norrgående, och den är ju, om vi räknar från höger härifrån sett, så är det ju först cykel- och gångbana. Sen är det fyra filer för bilar. Och den vänstra bron här, den är 3 körfält. Inte 4, utan 3 körfält. Och sen cykel- och gångbana. Längst till vänster härifrån sett, det är cykel- och gångbana. Alltså cykel- och gångbana är ytterst åt varje håll. Och från början, när de byggde den här bron, då var det ju bara en av de här. Då var det ett stort körfält åt varje håll. Och en stor cykel- och gångbana på varje sida. Och de två cykel- och gångbanorna var ungefär lika breda som de två för bilar. Så det var ju bra. Och för de som cyklar gick så här. Men det var ju för smalt i alla fall. Då. Bara en fil åt varje håll. Så det var ju väldigt mycket köer. Och då byggde de en till. Och det är förmodligen som jag skulle tro är den höga härifrån. Det låter som att en bred cykel- och gångbana åt varje håll och två breda körbanor. Det låter ju rimligt att det skulle bli 3 filer och en fil för cykel- och gångbana som det är nu då. Och det är ju avskilt också från cykel- och gångbanan till biltrafiken. Och sen också berätta i förut om den här avrinningen på den här bron här. Den ser lite bättre ut än på den här. Här finns det ingen som syns. Men det är klart att det finns avrinning på bron. Men inte så här tät och bra som den här verkar. Så här får jag för mig att det är ny. Jag tror att det är från 92. Såklart 2 år. Sen hur länge har de byggt den? Men det var några år säkert att bygga. Sen har jag också tänkt på att de sa att den första bron som var här, som kom 1716, den gick väldigt nära den gick som de går nu. Och om ni ser bryggan ut där nere, där. Och bryggan här, det sticker inte mitt för riktigt. Det här är väl, det här kanske är bara nu när man får renovera här och grejer. Det vet jag inte. Men den där bryggan utan, tänk om gamla bron gick där. Och sen svängde i vägen som hon efter. Den ser ut, jag ser att det är en gång- och cykelväg där. Och så brygga ut. Tänk om det är samma ställe där gamla vägen gick. Att de har satt där mycket därför att det var där, som historiskt.
Och att den här gång- och cykelvägen, det är den gamla vägen. Det här är Bergshamra filmen. Som är på hans sidan vattnet. Det här är ju Danderyd, Stocksundet. Det här heter Stocksundet alltså. Lite kul. Sen har jag också... Ska vi... Jag och Mariella ska åka till... Oj, kom solen fram. Skönt. Det regnade ett tag för. Till Ikea vi tänkte då. Hon slutar 15 idag. Så jag ska åka och hämta henne. Så åker vi till Ikea. Vi ska köpa... Klockan i köket har stannat. Och så provar med tre olika batterier. Det är klart, de kan ju vara dåliga att lägga ett tag. Men fick inte fart på klockan. Och vi har ju bott där över 12 år. Och vi fick den av förra ägaren. Så var det snällt. Och den kanske var 10-20 år när vi fick den, vet man inte. Så har vi gjort sitt. Vi har slängt den klockan till återvinningen. Och... så ska vi köpa en ny tänkte vi idag. För Mariella vill ha klocka i köket. Och det är väl skönt att ha. Tänkte vi köpa en på Ikea. Sen får vi se om vi äter där så också. Det var inte så länge sedan vi åt. Det var bara några dagar sedan. Så det är tveksamt. Det är gott att äta någon gång ibland. Men det var så pass nyligen. Det skiftar sig i olika rätter. Vi får se. Men nu ska jag säga det att. Jag har ju kollat mycket det här med Stocksund. Det blir väl säkert jätte, de som är unga som kommer ihåg när den här järnvägen var ny. För den stod ju klar så sent som 1996. Och vi flyttade ut 2001. Och då var ju redan bron riven här till gamla järnvägen. Det kan ju inte varit långt innan då. Det är klart de rev kanske nästan någon gång innan den blev klar den här. Lostadsbanan. Och så har jag kollat nu och så stod det att av gamla stationshuset, det finns ju kvar. Och det som är på järnväg, det är ju gångväg nu. Det tänkte jag, det finns ju inte kvar. Då skulle jag sett, jag har bott här, vi bodde här över 10 år här borta. Men vad mycket grejer, minst tack vare nätet nu, man kan hitta mer grejer och sådär. Det fanns ju grejer på 20-talet också, men det var inte lika omfattande som nu. Och man har inte lika bra grejer att leta med heller. Så, och nu kommer man mobil och går rätt fort. Och så kollade jag, så stod det Stockholmsvägen 24. Så tänkte jag ska slå in det på GPSen. Men det gick inte. Då stod Stockholmsvägen 24 på Lidingö. Fast jag sa Stockholm flera gånger prova. Men så körde jag sakta. Igår. Och här. Och sitter där i huset. Stationsvägen. Det måste vara där. Sen när jag var klar på kursen igår. Då gick jag. Då ville jag se stationshus igen. Men då såg jag det inte. Så kom jag ut på Stockholmsvägen. Så gick jag. Men det där är... Det här ser inte ut som det finns nu. Så såg jag in på GPSen. Då slog jag tillbaks. Så gick jag bit 80 meter till. Slog av GPSen. Lite dumt kanske av och till. För tidigt. Och då... hade jag gått förbi det. Så gick jag sakta tillbaks. Då var det en liten bit in där. Där är det ju. Och sen kollade jag. Men då är det här gamla järnvägen, tänkte jag. Det är man går på här. Och så kollade jag. Och då kollade jag på gamla bilder. Och då är det ju precis det. Det finns ju säkert de som är bara... Ja, det är ännu... Ja, ännu senare än bron då. Så den var klar. 96... Vart är den här järnvägen klar? Så det betyder att de körde väl med den här järnvägen ända tills den här var klar, måste de ha gjort. Förmodligen dagen innan bara. Så var kanske hej. De kanske hade båda samtidigt. Ja. Så ena dagen körde man här på den här järnvägen och nästa körde man på den här som är nu. Skulle jag tro. Och den här bron, den revs ju 57-58. Och min bror, jag måste tänka så här, min bror, och det här är en bro. Han är ju född 18 november 1958. Och han är ju 65 år, fyller 66 nu. Egentligen född 17, fast så sent. Så kom in med bil till sjukhus och sen så sa läkaren född 18. Fast mamma sa att det tog ett tag när man kom till fram. Det var precis efter midnatt. Så egentligen född 17 fick jag det på så sent som för en år sedan. 5 år sedan kanske. Och i alla fall så är 18 det räknas om. Och han fyller 66 nu. Så det finns säkert de som är... Kanske 70, eller kanske tveksamt. Men lite över 70 år.
som kom ihåg när den här bron var kvar. Det var ju protester att de rev den här bron. Så här var ju bron. Och den här bron var ju klar 1826. Och sen också när jag kollade på nätet så stod det att ibland, då stod det ju färja. Det var innan bron 1716 då. Men det kunde vara även långt efter flera gånger. Och det var troligen under reparationer eller när bron gick sönder. För den här flottbron, den gick sönder någon gång så här. Och det gjorde han även. Lidingö hade också flottbron. Den gick också sönder någon gång. När det var oväder så här. Och då hade de ju, på Lidingö vet jag att de hade, måste jag färga där också. Någon som skötte på något vis. Och då var det väl säkert besvärligt. För hade man kanske ingen färg kvar. Fick någon som ställde upp som hade varit där innan. Eller något färg hade väl. Det var en bild där. Det såg ut som att man tagit en del av den där bron. Och åkte på. Som färg. Men det vet man inte. Det kanske var att de försökte få in bron. Nu ska jag filma där. Jag kollar på en gammal karta. Här går ju vägen då, sen gammal. Men där ner, där man går nu, där står ingenting. Att det var någonting. Och det vet jag inte om det var heller. Men det kan ju vara så att det är inte utmärkt. Att det var så litet att det var någon gångväg där också. Det vet man inte. Och sen också det att jag tittar på lite olika kartor. Jag hittar på någon gammal karta. Men där var det för litet för att se. Jag såg inte var det stod. Jag kunde inte orientera mig. Och det blir för lite på mobilen. Och är man för stora kartan att kolla en bit i taget. Det var för 1700-talet den här kartan. Så såg jag, kände jag inte igen mig. Jag kunde inte orientera mig. Och jag såg inte var det stod. Det blir suddigt också. Man förstorar mycket och så. Man hittade en karta från 1906. Där ser man ju. Hyfsat. Och då är ju den här bron som var här. Då ser det ut som på andra sidan vatten. Som att den går under en berg en liten bit. Sist ungefär som tåget går nu. Fast på den här sidan. Fast här var bilvägen. Nu ska vi se. Här är ju. Det här huset ligger där järnvägen låg förut. Så här gick järnvägen väldigt nära den här vägen. Och det stämmer precis med kartan också. Och jag åkte på en bro här. Och det, när jag bodde här. Då kom jag att tänka på en dag när jag gick här. Jag har bott här många år. Flera år. Att här åkte vi en gång. Jag och Ove Svetsarna. Och han brukar ju köra. Men den gången körde jag. Det hände någon gång att jag körde. Det fanns en liten Merca. Lastbil. Merca köpte jag Hannemag. Så det var så här som. Så det var som en Hannemag ungefär. Hade några stycken. För mig åkte med den gula. Var den gula i bland annat. Och då. Kom och körde den där bron. Så körde jag jättesakta. För man såg att det var hoppigt. Och vi hade last på. Och så såg någon bil och väntade. Gick bara för att flippa platsen på bron. I taget. Det gick vi kanske med två om det var trångt. Så jag såg och väntade. Och jag körde sagt, nu kör. Så. Och sen körde jag jättesakta därför över den kanten. Och körde så där för. Så. Men det var ju, man såg att det var hopp. Mycket fortare kunde jag inte köra tycker jag. Oj. Och här måste jag tänka här. När vi flyttade hit 2001 då gick inte vägen som går här bakom. Som kommer komma fram till. Den fanns inte då. Utan det här var ju huvudvägen. Måste jag tänka sig rätt. Ja, det var det ju. Men när vi åkte på 80-tal, då var det inte här. Ja, just det. Jag skulle ju haft lite mer kött på benen ändå. Så jag vet riktigt. Än det här. För att här gick ju. Den här vägen kan ju inte ha gått. Så en riktigt gammalt heller. För här gick ju järnvägen där huset ligger. Och den här vägen är ju gammal. Sen gick jag här. Och sen. När jag gick här i onsdag. Jag gick här både onsdag och torsdag. Och idag är det fredag. Då gick jag här. Och här visade sig att här gick järnvägen. För att titta på bilden stämmer. Och det här är det gamla stationshuset. Så det är alltså kvar. Det är K-märkt. Jättekul. Och så här gick ju järnvägen. Jag såg tänka mig att det var en överfart där också. Utan vägen gick nog förmodligen innan. Gick han nog uppifrån och så in där. På den vägen. Det skulle jag tro så slutade den här. För här gick ju järnvägen. För där tror jag inte att det var en överfart.
För jag skulle nämligen visa var överfarten lär vart. Jag gick här och tittade då i onsdags. Och då tänkte jag så här att du ser att det, huset ligger högt upp där. Och så är det berg bakom. Så tänkte jag att järnvägen kan ju gått där uppe. Men det tror jag inte. Det ser berg bakom, så är det väl bara att det förlängt där. Men så tänkte jag också att vägen, jag är nästan säker på att den åkte, man åkte inte under järnvägen utan över. Och det stämmer precis. Här var säkert den där bron. Brofästet var säkert där. Fast det känns ju väldigt långt där dit. Men jag vet inte. Men det där måste nästan vara brofästet. Och så här gick ju järnvägen. Och där är stationshuset. Lite svårt att se nu med alla buskar. Det är fint där huset. Stocksund står där också. Jag tror att på slutet var det... Används inte som... Fick man inte gå in där. Man fick gå av här, men det var fint att gå in i stationshuset, tror jag. Men sen gammalt fick man det. Ja, just det. Det känns lite långt. Ända därifrån och så gick järnvägen här. Och andra brofästet ser man inte. Var det varit. Men det måste ju varit här någonstans. Men jag kommer ihåg att... Ja, jag vet inte. Men det var nog kanske rätt så lång bro att det var, man kanske kunde gå under emellan. Ja, just det. Ja, just det. Så var det nog. Här var det nog många spår också. Så var det kanske. Så att det var nog ganska lång bro. Och när jag gick här igår, då gick jag ju bara förbi här. Jag hade åkt förbi här med bilen. Då såg jag huset. Men sen när jag kom och gick här, på er, så jag gick ju fram här. Så vänster en bit. Och sen tillbaka. Så gick jag ner en bra bit ner. Tillbaka förbi. Ja. Så kollade jag en gång till på kartan och såg att det var här. Stora vägen hette ner också. Den här vägen här, den fanns inte när vi flyttade dit 2001. Utan den kom en år efter sen. Jag kommer inte ihåg vilket år, men 2005 och sånt där. Och då skulle det bli något, här borta skulle det bli någonting, sa de efter en år. Men sen var det ingenting, vart av så skulle det bli någon Ica eller Coop. Jag kommer inte ihåg vad det var. Men sen var det Lidl sen då. Men var någon annan liksom butik från början skulle bli. Och så gjorde de ovala parkerna fram också. Så den här vägen fanns ju inte. Den här vägen är inte gammal. Utan man åker ju där jag filmade nyss där uppe. Men den tror jag inte heller så jättegammal biten som den är här. Utan det här är ju där bron var. Det där måste ju nästan... Eftersom det där är station som är här. Gamla station. Och man ser att bron är precis bredvid station. Det måste där vara bron. Brofäste till vägen. Och jag har ju gjort andra filmer där jag visar brofäste till gamla järnvägarna. Och när vi kom hit 2001, vi flyttade i februari 2001, då måste ju den järnvägen nu vara riven alltså. Jag kommer ihåg, jag och min fru var väl, Alexander var liten. Gick och så var min svåger med Mauricio. Och så tittade jag på den där och man tänkte, där en gammal järnväg. Eller, visste inte riktigt vad det var, men vi kom ganska fort på att det var järnvägen. Jag visste då kanske det redan då. Men att den var så nyss riven då, det visste man inte. Den kan inte ha varit mer än kanske 4 år innan den revs. Men vi fick inte. Vi bodde ju här i drygt 10 år. Från februari 2001 till december 2011. Så flyttade vi till Täby där vi bor nu. Här är den här vägen då. Som inte heller så gammal tror jag. Just den här biten då. Det var här uppe jag filmade ju. Utan vägen svängde till den där bron. Ja just det. Men ja just det. I och med att de rev den där bron, järnvägen, och så byggde de den här samtidigt kanske. Det kan jag bort. Ja, ungefär det. Ja, just det. Och den andra stationen som är nu, den invigs 96. Och sen tar vi tag i och tog bort den. Så den här kanske är från slutet på 90-talet. För att de tog väl bort den där bron i och med att de tog bort järnvägen. Men det tar vi tag och tar bort grejerna. Jag menar, om de slutar köra tågen här 96... Då tror jag inte att de rev det. De kanske började riva 96. Det lär ju ta ett tag att riva. Men 98 kanske när byggdes en sån där.
Men det måste ju funnits väg, så man byggde ju det klart innan. Innan man rev bron förstås. Det är kul. Jag gjorde en film här innan som hade parkerat A-traktor och tog 3 parkeringar. Såg ingen vidare, tycker jag. Han tyckte att han var häftig kanske, men så lagom häftigt när det kommer andra som inte får plats. Men nu har vi sömmet i kvar. Ja, nu ska jag åka hem. Det vart ju inte så mycket extra. Det tar ungefär, om jag inte hade filmat, hade tagit den här biten, har tagit knappt 10 minuter bort. Och om det tog han 20, så att, ungefär. Jag har ju bilen så länge bort. Ja, nu har han kanske inte stod där så länge, för nu. Det kanske var den här A-traktorn inte med. Kom inte ihåg. Men det var en så. Kanske sa till han. Vet. Måste se på den filmen. Jag gjorde en film om det. Och det var den där. Jag kände igen grejen där i rutan. Men nu står han ju bra då. Så det var ju bra. Här är Marina skola. Klart skepp Marinteknik AB. Jag har marina utbildningar. Det var kanske både utbildningar och företag. Ja, nu ska jag åka hem och lägga upp några filmer på nätet. Den här och förra filmen har jag inte lagt upp heller. Och sen så åka upp de här redla senare. Det är ganska snart. Klockan är nu knappt 13. Vad ska se vad som i bilen. 12:55 ska jag gissa på ungefär. Ska se hur det står. Nej, 13:01. Ah, ja. Ungefär rätt i alla fall. Hej då!